träffa en av våra mest folkkära artister nämligen. Ser du vem det är? Thomas Ledin. Välkommen hit. Hej! Du får också en kram. Hur står det till? Ja, men det är bra. Vad härligt att ha dig här. Tack. Du har ju varit igång sedan 1972, läste jag mig till. Ja, på stenåldern börjar jag. Ja, men faktiskt, lite så. Jag är ju född samma år, men sedan dess har ju du faktiskt varit en del av den svenska folksjälen. Och du har hunnit göra fler än 30 fullängdsalbum på den tiden. Du har gjort EPs, jättemånga singlar. Jag räknade inte ens ihop alla. Musik, DVD, turnéer och nu senast Skarpt läge. En succéshow, både på Cirkus i Stockholm och på Rondo i Göteborg. Stämmer bra. Det har ju varit ett fantastiska decennier, men också ett fantastiskt år. Ja, nej, men det har väl gått lite upp och ner genom åren, det får man erkänna. Men senaste året med Skarpt läge, helt fantastiskt. Ja, absolut. Kul. Men och även genom intressant tiden, jag har mycket att vara glad för, så är det ju. Ja, jättemycket. Du har ju verkligen ett pallband av hits. Men jag tänkte på, vad intressant ändå att du liksom, att du själv säger att det finns ju upp- och nedgångar, så måste det ju såklart vara. Ja. Och det upplever ju säkert du på ett sätt som inte vi som står utanför känner. Så är det nog. Finns det någon period som du känner, där var min bästa och här var min jobbigaste? Ja, de sämsta, de kommer jag kanske mest ihåg. Man tar med sig det, men mitten på 70-talet, jag var över i England och försökte bli artist och slå mig fram där. Och det gick ju inte alls. Rakt ner i källan. Det var tufft. Ja. Och sen, när var det då? I mitten på 80-talet hade jag också en riktig svacka. Jag inte visste riktigt vad jag ville göra i livet. Mm. Men höjdare, ja. Nu, Tillfälligheternas spel. Det var ett album jag släppte i början på 90-talet. Ja. Och sen Rocktåget. Och, det var och sen i början på 2000-talet också. Det hade jag också en sån där peak som var rolig. Mm. Och nu de senaste åren samma. Mm. Helt fantastiskt kul. Jag känner mig lyckligt lottad, verkligen. Ja, men det förstår jag. Mm. Alltså, det förstår jag verkligen. Och det är bra att det är också en gåva att kunna se det när saker och ting har varit bra, såklart. Ja, det lär man sig. När det går dåligt så tror man ju att det finns ju ingen väg tillbaks. Men det går ju det också. Och sen då när det väl funkar, då kan man njuta av det på ett annat sätt. Alltså jag tycker att det är så roligt att du nämner just 70-talet. Så då måste jag nästan hoppa fram till en sak som jag tänkte att jag både skulle, så att säga, göra för dig och som jag hoppas att du också ska göra tillbaka. Det är nämligen så att jag skulle vilja presentera för dig dels den låt som jag tycker är allra, allra bäst av alla låtar du har gjort. Och också den som har betytt mest för mig. För jag tänker att det behöver inte vara samma sak nödvändigtvis. Nej. Och sen hoppas jag att du ska göra samma sak. Är du beredd? Jag är redo. Det här är den låt som jag tycker är allra, allra bäst. Och det är lite spännande med tanke på vad du har sagt. I've been laying in bed too many days to get well. Oh, I've been dreaming too many dreams to remember how to walk. Vad känner du när du hör den här? Nu blir jag väldigt glad. Absolut. Det var så roligt. Too many days. Men minns du den? Var du född då? Det är Restless. 1972 faktiskt. Nej, alltså jag minns den inte när den kom ut. Jag har fått ta in den senare. Nej, men det var ju så roligt för du sa så här, men där 75 när jag försökte göra karriär, det var ju rätt tufft. Så här, det gick ju i botten och så hade jag tagit med den här låten. Ja, men det här var ju några år tidigare. Ja, det var det. Ja, och det här är min debut är ju faktiskt. Ja, jag vet. Och jag tycker ju att det är särskilt roligt tycker jag i perspektivet av allt annat som du har gjort som är så otroligt, som känns som en sån himla, det känns som liksom en kyss, en svensk kyss från hela liksom skärgården och allting. Och så kommer det här som känns som en, det finns lite någonting latinamerikanskt där i början. Ja. Och sen så finns det också väldigt, för mig blir det väldigt mycket så här James Taylor, sing-songwriter och den här hela den traditionen. Jag hade ju bott i USA ett par år tidigare där, så jag var väldigt influerad av den singer-songwriter-traditionen. Och av José Feliciano, som ju har en latinamerikansk bakgrund. Just så att, du har helt rätt. Ja. Det var vad jag hörde när jag hörde den här. Och jag tycker att det är roligt att påminna sig om vilken otroligt diger låtskatt du har. Nu får du berätta vilken av dina låtar som du plockar fram som den bästa. Den bästa, det är svårt. Det beror på dagshumöret, men ska vi, på den tiden, 70-tal, då, ja, det var ju några jag gillade väldigt mycket. Och fortfarande tycker om att framföra. Festen har börjat. Inatia Din är ju också en sån låt. Och Inatia Din är en sån där låt som har följt mig.
Jag har alltid känt en förväntan. Och den är alltid rolig att framföra också. Det är den. Kolla här. Publikens... Ja. Kolla publiken. Alltså, finns det inte en människa som inte är med på det här? Liksom ingenting i de här låtarna som du någon gång har känt så här, fasiken, ska jag dra den här igen? Jo, men I natt jag din är ju en sång som jag har sjungit, framfört, ja, sen 77 tror jag den kom. Ja. Varje sommarturné jag har gjort. Men det händer någonting i mötet med publiken som lyfter hela upplevelsen och den blir levande. Mm. Och jag tänkte på det när jag var med i Lotta på Liseberg här för några veckor sedan. Mm. Ja, ska jag få sjunga den igen? Okej. Men sen när jag står där och allt bara känns så, ja, härligt helt enkelt. Mm. Samtidigt kan jag säga att när vi repeterar så... Det är inte den vi nöter mest på. Den sitter redan. Den sitter bra. Ni räknar med att den sitter. Och sen är jag naturligtvis också tacksam för att det är en sång som betyder mycket för många. Mm. Så att... Nej, jag kan inte säga att det är några större problem att framföra. Nej, långt därifrån. Det måste vara superhärligt. Ja, ja. Men jag förstår verkligen vad du menar. Det här, det måste, det är ju fantastiskt när du ser alla de här människorna som kan varenda textrad. Jag tänker, då passar jag på att ta den låt bland dina många låtar som har betytt mest för mig. Okay. Och det är kanske inte så här super... Det är inte lika spännande som den första låten. Nej, okay. Men vi kollar. Vet du varför jag valde den här, Thomas? Nej. Därför att det går inte en enda sommar som jag inte sjunger den här låten. Eller lyssnar på den här låten. Det måste ju betyda någonting, tänker jag. Ja. Så det fick bli den här. Ja. Vad tycker du själv om Sommaren är kort? Nej, men jag tycker väldigt mycket om den. Och det är en sån här sång som jag känner att den är inte min längre. Utan den bara finns där. Och jag är väldigt glad att jag fick skriva den. Och jag minns när jag skrev den, då förstod jag inte vad det var. Jag tyckte det bara var, det var en låt bland alla andra. Ja. Varken mer eller mindre. Sen har ju tiden visat då att den slår an någon ton någonstans. Som finns här på våra breddgrader. Mm. Och som det är lätt att känna igen sig i kanske. Alltså det finns... Den får vara med. Jag är ju stolt och glad över den, ja, så är det ju. Nej, men alltså den här, och den här tror jag, jag tror att hela svenska folket känner igen sig. Att den dyker upp varenda år. Senast i somras, då drog vi igång den på en båt när det kom lite regndroppar. Då körde vi Sommaren kort. Och då blev det lite soligare. Då passade vi på. Ja, sen blev det sol direkt. Jag skulle kunna, vi har ju laddat upp med massor med olika låtar som du har gjort. Men vi hinner tyvärr, måste jag säga, inte lyssna mer. Då är det ju extra glädjande att kunna säga att du nu drar ut på turné med Skarpt läge deluxe. Precis. Hela hösten kommer du vara ute. Man kan gå ut på nätet och kolla vilka orter. Jag vet i alla fall att det startar i Karlstad den 29 september. Just det. Så gör vi 10 städer runt om i landet. Ja. 10 helger. Och... för mig är det ju jordgubben på gräddtårtan att få åka ut och göra den här turnén efter den här fantastiska säsongen vi haft i vintras. Ut i hela landet. Ja, verkligen. Jag tittade lite igår och det var en del som var fullbokat redan. Så det är bara gratulera, du kommer få en kul höst. Ja, det känns lovande, verkligen. Stort tack för att du kom hit, Thomas Ledin. Tack själv.